gamla goa introlåten Inbound. Tjena lirar och välkomna ska ni vara till en ny vlogg här på min kanal. Idag är det en härlig måndag och ny vecka, nya möjligheter helt enkelt. Idag vill jag prata med er igen. Jag vet att i fredags kom det en vlogg, men jag kände att jag måste göra den här videon nu. Jag har tänkt på det väldigt länge och nu kände jag, nu tar jag tag i det. Så hörni, det jag tänker snacka om idag är min kanal. Jag ångrar mig verkligen inte att jag gjorde en ny kanal. Vi är uppe i 1200 prenumeranter, vilket är helt galet. Jag vill tacka varenda person som har klickat på prenumerera-knappen och som kollar på mina videos dagligen. Eller ja, när jag laddar upp. Varannan dag helt enkelt. Jag laddar ju upp. Mitt schema är ju måndag, onsdag, fredag och lördag, ni som inga visste det. Då laddar jag upp mina videos. Och nu på sommarlovet så försöker jag ladda upp dem mellan 1 och 3 finsk tid. Alltså 12 och 2 svensk tid. Men hörni, det jag tänkte snacka om idag är inaktivitet. Jag vet, det var så här den här kanalen kom till. Tack för att min förra kanal blev väldigt inaktiv. Att mina tittare slutade kolla på mig. Och då kände jag att ja, jag gör YouTube för att det är kul. Det är skitkul att göra YouTube. Men när man väl får mycket prenumeranter så vill man ju ha aktiva prenumeranter. Och där tappar jag mina prenumeranter. Och jag vet inte vad som hände. Men nu har jag tänkt på det här väldigt länge. Och jag kommer fram till att jag börjar tappa visningar. Och det är så här. Jag kollar nu på min kanal. Och just nu, i en vecka, har jag legat på 200 visningar. 200 visningar hela tiden. Och det jag har pratat med er om innan är att jag hade som mest visningar jag hade som mest visningar i höstas och i början på detta året. Då hade jag, i höstas hade jag väl, vad kom jag upp i? Jag kom väl upp i 300-400 prenumeranter eller någonting, och då hade jag 500 visningar, vilket var helt galet. Jag var så nöjd med att jag gjorde en ny kanal. Och i början på året, när jag hade 800 prenumeranter, så hade jag mellan 600 visningar. Mellan 400 och 600 visningar. Vilket var helt, alltså det var helt galet kul. Jag älskar det. Men i maj, i början på maj, typ där vi 6-8 någonting, så gjorde jag en Q&A, kommer ni ihåg? Det var då Q&A med Lidde del 15. Har du varit i Finland? Så hette den. Och den har 617 visningar idag, vilket är helt galet. Alltså det är så kul att se när man har så aktiva prenumeranter. Och det är skitkul att se. Det är riktigt nice. Det är cool. Fina bananer. Men efter den videon så tog jag en veckas paus. Det var ju i slutet på skolan och allt sånt här. Så då tog jag en veckas paus. Och sen, den videon laddade jag upp på en söndag, tror jag att det var. Och videon efter den kom upp på fredagen. Och då, det var en FIFA-video. Och innan så har FIFA haft 400-500 visningar. Och den FIFA-videon har idag 342 visningar. Och den därefter har 339 visningar. Det är bra, det är bra. Men det tog väldigt säkert. Det tog 3-4 veckor att komma upp. Nej, det tog 2,5 vecka för den att komma upp i 300 visningar. Så mycket pollen idag, hörde. Det är... I julas så på några timmar bara så fick min video 301 plus visningar, vilket var helt galet. Jag var så glad när jag såg det. Och gillningarna var på topp. De var mellan 60 och 90 likes, vilket var helt mentalt galet. Jag var så motiverad. Jag laddade upp videos så ofta jag kunde då. Så ofta jag var motiverad. Jag var ju motiverad hela tiden då. Jag börjar tappa motivationen nu. För den här FIFA-videon som jag laddade upp först har idag 40 gillningar. Och den andra har 24. Och när det börjar sjunka så lågt så börjar man tänka, vad gör jag fel? Och det har jag nu tänkt på. Och jag ser ju det att min baby food challenge som jag gjorde med Ian, den har 593 visningar, helt galet. Gillningarna har gått ner också. Hörrni, det är väldigt... Det är kul att få... Det viktigaste är nog visningarna. För då ser man att jag har folk som tittar på mig och verkligen tycker om det jag laddar upp. Och
För att veta om ni tycker om det så finns ju gilla-knappen där. Och det är väldigt viktigt för YouTube, för då vet man, ska ladda upp mer av det. Och kommentarerna är också otroligt viktigt. Det är nästan viktigare än gillningarna. Om ni skriver att mer, om jag får massvis med sådana kommentarer, så laddar jag upp det. Och mina challenges innan så fick ju sånt. Mer. På den här babyfood challenge har jag 5 kommentarer. Och där står det bara haha och nämen fin video. Liksom, tack. Det var en som skrev fin video och en som skrev haha. Då märker man bara shit, alltså vad händer? Och nu då så har jag bara skit i det här. Jag har laddat upp det jag tyckt om. Och jag laddar ju fortfarande upp det jag tycker om. Det gjorde jag ju då också. Men jag har tröttnat på survival games till exempel, som jag startade med på den här kanalen. Som fick 400-500 visningar direkt. När jag hade typ 100 prenumeranter på den här kanalen. Och nu så har jag börjat ladda upp Skywars istället för survival games. Så jag rekommenderar verkligen varje person av er att gå och kolla på dem. Jag tycker om det, och jag tror att jag tycker om det också om jag har roligt när jag spelar in. Så gå och kolla på det och ge det en chans, vet jag. Det är sjukt kul. Men de här senaste 2 veckorna har jag ju hållit på med Skywars, och de ligger mellan 250 och 350 visningar, vilket är helt okej. Alltså 1200 prenumeranter, man skulle vilja helst ha minst 400 visningar då, men hej, jag gör det här för att det är kul. Men jag vill att ni ska vara aktiva, liksom vara med mig på den här resan då. Och det är det jag vill ändra. Så jag kommer att göra så här nu. Jag har ju märkt att ni gillar CSGO, liksom 592 visningar på min case opening, och den fick sjukt med likes, så jag varit väldigt uppmuntrad. 83 likes, vilket var helt, det var riktigt kul att se. Så jag bara, okej, ni vill se mer av det här. Det kommer inte komma ut ofta case openings, för det kostar väldigt mycket pengar att köpa nycklar. Och jag har typ stressat 70 euro på nycklar, så jag tänker ta ett break från det. Men jag vet verkligen att ni tycker om det, och det är sjukt kul att ni visar det genom att klicka på like-knappen och att så många tittar på det, och då blir jag sjukt motiverad. CSGO Deathmatch. Sorry att jag skrev matchmaking, jag visste inte riktigt vad det var. Jag skrev bara matchmaking för att YOLO. Men jag döpte om det till Deathmatch, och den fick 551 visningar och 67 likes, vilket var helt kul att se. Alltså man har varit så motiverad, och det är klart att jag fortsätter med det. Random lördag är väl det som är populärast på kanalen just nu, så ni tycker om verkligen när jag spelar olika random spel, redigerar jättemycket, och videon som kommer upp i lördags, jag har inga sett responsen på den, för just nu när jag spelar in den här videon så har jag ingen slatt upp den videon. Så jag hoppas verkligen att ni gillar den, för den videon, jag la verkligen ner allt. Jag redigerade den i 4 timmar, och så tog det en timme att rendera ihop den sen då. Så det var, herregud, men det var riktigt kul, och jag har varit så sjukt nöjd med den videon. Så jag hoppas verkligen att ni har gått hem på den. Och om ni inte har sett den, så gå och kolla på den. Den heter Evie, random lördag, och så snackar jag med Evie där. Hon där roboten, ni vet, hon är galen, herregud. Men jag kommer helt klart fortsätta med sånt. Men jag tror istället för random lördag så kommer jag bara... Nu kör de på vägarna. Istället för random lördag så funderar jag att börja ladda upp random spel lite mer oftare. Kommentera om ni tycker det är någon bra idé. Vill ni se mer random games på kanalen? Jag kommer såklart hålla på med Minecraft, för det är det jag startar med Minecraft på YouTube helt och hållet. Så jag kommer helt klart, jag kommer spela in det jag tycker är roligt från och med nu. Så här ser det ut. För det mesta när jag spelar Minecraft är det minigames. Till exempel som Skywars, olika minigames i Hypixel-servern, Egg Wars. Jag kommer köra sånt, och jag hoppas verkligen att ni som tycker om Minecraft kommer gå hem när ni kollar på det. Jag vill verkligen få upp visningarna, jag vill få aktiva prenumeranter igen, och då måste jag få er hjälp. Kommentera vad ni vill se, så fixar jag det. Jag fixar det, hörni, det är lugnt. Det är bara att... Och lämna en kommentar om vad ni vill se och vad ni tycker är roligast. Och om ni ser någon kommentar som är exakt lika som det ni har tänkt skriva, så gilla den då. Så ser jag ju vilken kommentar som får flest likes. Så istället för att spamma med grejer. Men det får ni också göra om ni tycker det är nödvändigt. Så ja, jag måste fundera nu, var det något mer? Mina Q&A-videos också, detsamma där. Gått otroligt
ner i visningar. Jag körde ju Q&A fredag i höstas och det var ju favoritserien på min kanal då, helt enkelt. Det var helt klart. Det var helt klart min... Jag tyckte om att spela in den och det var så mycket roligare när jag såg att jag hade över 600-700 visningar. Och likesen var nästan uppe i 100 där. Så jag var ju otroligt motiverad. Så jag fortsatte med det. Och nu tänkte jag göra en comeback på det. Lite mindre visningar, lite mindre likes. Och den här senaste Q&A:n har ju 377 visningar och 58 likes, vilket är bra. Alltså det är ju, det har ju gått ner, men det är ju bra fortfarande. Jag får inga lika mycket kommentarer. Det är det man vill ha på Q&A fredag. Jag vill ha liksom aktiva visningar och mycket kommentarer så jag kan fortsätta med den serien. Så om ni vill se det också så kommenterar ni där. Ni får kommentera mycket nu för jag vill jättegärna att ni kommenterar och gillar videon. Så hörni, jag tror att det bara går i perioder att FIFA kommer att ta ett break med, tror jag. Jag kommer nog ladda upp någon video nu eftersom jag packar Sanchez. Om ni har sett den packopening, gå och kolla på den. Den var mental. I mitt andra pack så packar jag Inform Sanchez. Jesus. Så ja hörni, det var väl typ allt, tror jag. Kommer inga på något annat nu. Men som sagt, jag tror att det är perioder. Ibland får man mycket visningar, ibland inte. Min senaste Skywars-video får ni också jättegärna gå och kolla på. Den har inte så många visningar nu, men gå jättegärna och kolla på den. Jag har varit riktigt nöjd med den också. Jag är nöjd med alla mina videor som jag laddar upp. Jag är speciellt nöjd med mina random lördag, för där... Det är mycket med att redigera där. Alltså, random lördag vill man att det ska vara random. Och då redigerar det väldigt mycket och gör det otroligt underhållande. Mina Minecraft-videos, där vill jag att det ska vara mer spännande. Så då lägger jag till lite spännande musik, redigerar till så att det blir lite mer spännande. Och jag försöker göra det så underhållande för er som möjligt. Så hörni, jag hoppas verkligen att ni som kollar tycker om det ni ser. Om ni gör det och om ni vill se mer olika random games här på kanalen och mer Skywars och sånt, så gilla jättegärna videon. Om ni är nöjda med det ni har nu så gilla videon. GTA kommer att komma. Just nu är jag ju på resan när den här videon kommer upp, så ingen GTA-video den här veckan helt enkelt. Men om 2-3 veckor så kommer det nog en GTA, för då är Ian också hemma. Ian är just nu på sin stuga. Så ja. Men hörni, ni får det bäst. Hoppas att ni har en trevlig sommar. Hoppas att ni har haft en skön sommar hittills. Det har jag. Och nu ska jag gå och spela in lite mer videos till er så att ni har medan jag är på husbilsemester. Och just nu är jag på husbilsemester när den här kommer upp. Så ja, hörni, ha det bäst. Sköt om er. Hej då. Tycker ni om min setup? Jag älskar den.